Det här är Skogspodden som vill informera om sådd. En mera fullständig beskrivning det finns i vårt avsnitt 38 som handlar just om sådd. Vi står nu på ett hygge på Gusselborg, ett hygge som nu är drygt ett år gammalt och som vi beskogar med att plantera gran, ungefär 1200 plantor per hektar, och mellan granarna så sår vi tall. Strävan är att skapa ett bra blandbestånd här. I förra skogsgenerationen var det en tredjedel tall och två tredjedelar gran. Och det här är en förhållandevis bördig mark, beståndsindex 28. Tallarna och granarna som vi har provmätt var på decimetern lika höga. Men vi vill ha en individrik blandskog som består framförallt av en blandning av tall och gran som vi sen får arbeta vidare med i röjnings- och gallringsskedet. Mina redskap: en liten planteringshacka, ett såddrör, en väldigt enkel konstruktion som matar fram fröna och gör den här sådden till ett förhållandevis lättsamt arbete. I bältet har jag också en av den gamla tidens frykannor. Det här, den kan vara, den är minst 80 år gammal, men den kan vara 100 år gammal också. Och en alldeles utmärkt apparat som tyvärr inte finns i handeln. Samma gäller det här såddröret. Så ett problem med sådd, det är att det saknas bra redskap. Jag ska visa ett par metoder för sådd. Vi börjar med det här såddröret. Med det lägger man bara ut fröna på ytan, ingen myllning, men i många fall så är det här ett fullgott sätt att så. Vi vill ha 8000 plantor per hektar för att känna oss trygga i röjningsskedet. Och det tror vi att vi får med den här metoden. När vi använder såddröret så går vi bara längs fårorna och med en vev så matas fröna fram. Och vi strävar efter att lägga ut åtminstone 20 frön per sträckmeter fåra. Då lägger vi ner den där och så ska jag visa hur man kan göra om man vill ha en säkrare metod. Då myllsår vi en. Och nu är jag ungefär mitt emellan två stycken granplantor. Och här ska vi ta och mylla en fläck. Och då gör jag en i ordning en såddfläck här. Jämnar till jorden. Och sen gör jag ojämnheter i den som gör att man kan tänka sig att jorden som ligger på de högre punkterna i den där fåran kommer att erodera och täcka fröna. Den här, nu har jag 20 frö ungefär i handen. Den där frökannan portionerar 20 stycken varje gång jag trycker och de ramlar då ner i min hand. Så lägger jag dem där i den där lilla fåran jag har gjort och eventuellt mylla lite grann. Det där, om 3 veckor så kommer det att vara ett antal frön som har grott och som har brutit ytan. Idag har vi den
fjärde eller femte maj. Första juni så är de här fröna. Det tror vi. Ska vi ta en fläck till? Vi låtsas att vi fortfarande är mitt emellan två planterade granplantor. Och så gör vi om den där proceduren. En liten fåra med ojämnheter i botten, gjorda med spetsen på den här planteringsnackan. Återigen 20 frön i handen, de jag lägger ut där. Och en lätt, superlätt myllning. Det där är ganska bergsäkert. En fläck där den får en hög andel av fröna kommer att gro. Och ett antal kommer att vara ovanför marken om 3 veckor. Beroende naturligtvis lite grann på hur vädret blir i maj månad. Den här metoden att kombinera granplantering och tallsådd, vi tillämpar den i ganska stor utsträckning vid våra beskogningar numera. Och vi får faktiskt fullt tillfredsställande, vi får bra blandskogar. Och det här hygget som vi står på nu, det är totalt 9 hektar stort. Och det normala i åtminstone det storskaliga skogsbruket, det är att plantera gran på ett sånt här hygge. Och jag tycker det vore sorgligt att tvingas till en sån åtgärd. Barrblandskogen har många fördelar jämfört med ren gran. Om vi inte hade gjort någonting så efter några år så skulle den här fröträdställningen ha levererat en ganska bra uppslag av tallplantor. Men det här med den här metoden, det kräver lite arbete och det är lite kostnader förenat med det också. Men vi fortsätter i alla fall med den här metoden. All right.